God morgon! En intensiv dag som vanligt. Nu kör vi. Precis käkat lunch med Fredrik Widgren. Tack Freddan, bra lunch. Freddan är en av klubbens absolut främsta fighters. Tvåa på VM, trea på World Games, Europamästare, svensk mästare. Har han fler SM-guld än jag förresten? Fråga till er som kollar på vloggen. Om man har vunnit SM-guld 10 år eller vunnit SM-guld där man har vunnit 2 SM-guld på samma tävling. Vem är bäst? Jag har aldrig käkat lunch här nere faktiskt, vilket var en riktigt bra överraskning. Bra område här, grönområde, nära till vattnet, skitgod mat. Ja, det här är mitt nya lunchställe kände jag direkt. Svårt med lunchställen och fikaställen i Nacka. Det finns ju Daniels bageri i Orminge, det finns Gatå. Men sen vet du tusan alltså, starta ett bra fik i Nacka. Starta ett ställe där man bara kan parkera med bilen eller komma med cykeln eller med sin skateboard och bara svänga in och få en bra lunch eller en bra fika. Hepp! Och nu är det styrelsemöte snart och då kommer jag sitta och snacka med den här kompisen. Tjenare! Anders Nordbratt. Sitter med i vår styrelse, är instruktör och en riktigt bra kompis som jag byggde det här huset med kan man säga. Ja, en byggkompis. Ja, hur mår du Anders? Ja, det är bra. Veckans tema är prylar. Tre frågor. Gillar du prylar? Ja. Gillar prylar dig? Ja. Och sen sista frågan, vad är din favoritpryl? Telefonen. Är det någon som är naken? Jakobs är på dig kläderna. Dags för lunchpass. Är ni peppade? Ja! Lunchpass! Yes! Radde, ja. Gillar du teknik? Väldigt mycket. Väldigt mycket. Gillar teknik dig? Ja, väldigt mycket faktiskt. Och vad är din favorittekniska pryl? PlayStation 4 och TVn. I dig har jag lite grann en teknikkompis faktiskt. Mm. Så har det alltid varit. Ja. Att du och jag kan snacka teknik. Lite nörd. Han som jag ska prata med snart. Inte riktigt samma va? Okej. Okay. Det här har jag sett fram emot. Tony Silvernad. Yes, random dude. Random dude. Gillar du tekniska prylar? Alltså... Jag gillar tekniska prylar. Ja, gillar tekniska prylar dig? Nej. Nej. Därför gillar mina tekniska vänner mer. Som mig? Som du, som ja. Radde och Mineralf. Mineralf. Och... Säg inte Traff. Nej, okej. Okay. Nej, men han kanske kollar på det här. Nej. Nej, han kollar inte på det här. Kollar bara på kattunga. Ralf, om du kollar på det här, kommentera i kommentarsfältet om du har kollat på vloggen. Och sista frågan, din favoritpryl? iPhone. iPhone, okej. Okay. Som kommer förstöra för människorna. Ja, det kommer den faktiskt. Ja. Ska du berätta det du precis berättade? Ja, nu undrar ju ni vad vi sitter här och garvar, men Tony berättade precis den sjukaste historien av alla. Som handlar om prylar faktiskt. Spionpennor. Spionpennor. Det är inte bra. Det var tredje dagen jag är här nere på Tollare med tre olika kompisar. Vilka? Är du svartis? Lika. Ja. Ja, först var det Fredrik Widgren. Bling! Lägga in bild på Fredrik Widgren. Vem det är? Jag ska, kasta alla. Ja. Sen var det Stefan Duva. Min PT-kund. Mm. Och nu är du och jag. Ja. Men det är bra här, eller? Jättebra, god mat. Och en sån här dag är ju nice. Vi har tränat BI. Eller? Som fan. Riktigt bra lunchpass, tycker jag. För vad som hände. Vad sjukt kanon. Ja, vi körde gubbe på 3. Det är fan jobbigt. Ja. Riktigt bra tempo. Och stå upp i gard, spräcka gard, ja. Over under.
Och vad är det här jogginggrejen du har börjat med? Börja passet. Att springa runt med den. Ja. Det är inte jogging, det är att värma upp. Jobbigt tycker jag. Ja. Inte vågna. No. Ja. Fan, jag går ju vänta på mina prylar. Jag har ju beställt tekniska prylar. Mm. Jag gillar prylar. Ja. Så, men de kommer ju först imorgon. Så jag vet inte riktigt hur jag ska stå ut. Jag blir ju så ivrig när jag beställer prylar. Men måste, vad är det för något? Men det kan jag inte avslöja nu. Det ska ju komma sen. Det är ju hela grejen. Där är du från den år sedan. Kolla. Fan, hjälmen då? Kunde du ens åka skate? Det finns ingen vid liv som kan berätta om det. Pelle Svensson, kunde jag åka skateboard eller inte? Ni som har sett mig skata, kommentera gärna. Alltså jag var hyfsad. Jag var absolut inte, jag var inte svinbra. Men jag var jävligt engagerad. Nej, men det fanns de som var jävligt mycket bättre, men jag hade sjukt kul. Jag saknade det som fan. Livsstil. Ja. Trashing. Corey Webster is taking off for LA. He lives to thrash. Nej, men det var ett stort intresse för skateboard under många år. Bästa minnet jag har tror jag, det var att jag och Pelle, min polare, vi tog bräderna tidigt en morgon och så skatade vi hela vägen in till stan från Nacka. Såhär riktigt tidigt. Vi drog upp i 6 på morgonen, så det var helt tomt in i stan. Det är inte ofta man får det. Drottninggatan. Jag var med Rollerblades. Inte alls lika coolt. Rollerblades är ju inte alls lika coolt som skateboard. Det är bättre. Ja, okej. Okay. Motivera. Det är båda sidorna. Mm. Du blir ensidig. Ja, jag tror det är därför dina skador kommer. Thrashing. It's not a kids game anymore. Ja, då sitter man ju i bilen igen då. Lite väl mycket bilåkande för mig ibland, känner jag. Fram och tillbaka i den här bilen. Så jag måste hitta en lösning på det här. Och sen går jag och väntar på mina prylar. Alltså, varför tar det så lång tid? Och min första YouTube-fan, Tove. Men snälla, någon, det är en klass som heter Hugo. Men det är mitt första fan. Han kom ju fram till mig på skolgården och sa: jag har sett dig på YouTube. Jag har fått min första fan. Jag har blivit igenkänd på grund av min YouTube-kanal. Tack Hugo, Toves kompis. Det var ju en trevlig överraskning. Andaman, thai-stället som jag gillar vid kyrkogården, har ju... Svinbra thai. I Ektorp Center, precis bredvid klubben. Så det blev en trevlig lunch med de där två galningarna. Två stand-up-komiker. Då var det torsdag morgon och jag... har lite svårt med vloggen den här veckan, det måste jag erkänna. Lite svacka. Gärna lite feedback i kommentarerna down below, så att jag vet att jag är på rätt spår. Om det är någon som tycker att det är kul, så kommentera gärna så jag får lite feedback. Varför gör jag det då? Det är någonting otroligt kul med den här skapande processen. Jag har alltid klippt film, ända sedan jag åkte skateboard och filmade med VHS så har vi klippt ihop filmer och det har alltid funnits där. Jag har alltid gillat musik, lekte lite grann som DJ när jag var yngre. Den här processen att filma, klippa, sätta musik till det, friheten i det, det är det som lockade. Jag vill ju att det ska bli bra, jag vill inte bara filma och sen rafsa ihop någonting, utan jag vill ju lägga tid på det. Det är det som är det roliga, att lägga tid på det. Sen är jag på inga sätt något proffs, men det finns en process i det här att bli bättre hela tiden. Och den har jag alltid strävat efter, oavsett vad jag gör så hittar jag någonting så nördar jag in mig på det oerhört och försöker bara bli bättre och bättre och bättre. Just den här veckan så har det helt klart varit tungt. Inte orkat filma, känner mig fortfarande lite obekväm med kameran runt kring folk. Nu ska jag till jobbet och sen hoppas jag att mina prylar kommer idag. Det här blev inte alls som planerat. Hela veckan har jag gått och väntat på prylar som jag har beställt. Men Postnord schabblar, lyckas skicka försändelsen fel, den packas om, skickas hit, kommer dit. Det blir inga prylar den här veckan. Det blir inga prylar den här veckan. Inga prylar, ingen vlogg eller? Jag vet inte, jag har typ varit med Tony hela veckan bara. Det blir för sig ganska okej med Tony.
Ja, ni får stå ut med Tony. Tony och jag. Tony och Rickard. Vad gör du, Tony? Jag ska träna nacke. Har du blivit månadens medlem? Du säger lika mycket fel som Gabby. Årets medlem. Årets medlem. Jag får att vi bara utser månaden. Det är möjligt att ni gör, men jag har vunnit EM-guld 8 gånger i Master 7. Då får man fan bli årets medlem. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nu gör det ont faktiskt. Ja, det är tungt va? Men strålar ner sig. Ja. Vi kan hänga dem på hängtuttarna. Chipstuttarna. Ja.